Så, då får jag önska er hjärtligt välkomna till Centerpartiet i Västerås livesändning. Den här veckan har vi tema Västerås flygplats. Och med oss idag har vi Kolja Gilli som är, jag har skrivit flygläkare, men du är ganska mycket mer än så. Du kan få presentera dig. Ja, i grunden är jag narkos och intensivvårdsläkare och har i samband med det arbetat en del med ambulanshelikopter och ambulansflyget från Arlanda transporterat patienter. Sen är jag utövad pilot och flyglärare och har en flygläkarbehörighet och behörighetsundersökningar för piloter. Hjärtligt välkommen hit. Tack. Och hjärtligt välkomna ni som tittar och följer oss live. Ni vet vid det här laget säkert att det går alldeles utmärkt att skriva kommentarer eller ställa frågor i kommentarsfältet. Och det uppskattar vi. Vi passar på att fråga nu när vi har någon som vet hur ambulansflyget använder Västerås flygplats. Och jag tänkte att det är min första fråga här. Om du vill berätta lite generellt så hur ambulansflyget använder flygplatsen. Ja, det är i grunden en relativt komplex fråga eftersom det egentligen finns tre olika varianter av anländning. Det ena är vanliga patienttransporter, alltså patienten ska transporteras med flygplan från eller till Västerås och då på längre distanser, både inomrikes och utomrikes. Och det är den klart största delen. Så vet, förra året har flygambulansen från Arlanda transporterat 76 patienter till och från Västmanland. Och det är tillkommande utomlänspatienter, de ingår inte i de där siffrorna, sen ingår det patienter som kommer från eller till utlandet. Så allt i allo någonstans mellan 80, 90 till 100 transporter per år. Där tillkommer alla organtransporter och transplantationsteam för organtransplantationer som sker i Lund och i Göteborg. För det finns transplantationer i Uppsala och Stockholm också, men de kommer ju alltid med bil för att det är närmast. Men Lund och Göteborg använder sig då av, inte ambulansflyg för det mesta, utan ett vanligt taxiflyg. För där transporteras doktorer och utrustning och de kommer till Västerås för att hämta organen som sen ska opereras in i patienterna på klinikerna i Lund och Malmö. Då är det lungor och hjärta som det handlar om för det mesta. Och det tredje är ambulanshelikopterverksamheten som då använder Västerås för att tanka. Nu har ju Västmanland ingen egen helikopter så det är ju Uppsala-helikoptern eller ganska ofta Värmlandshelikoptern från Karlstad som regelbundet transporterar patienter till Uppsala. Och de tar Västerås på hemvägen som ett tankstopp för då är de redo för insatser direkt i Värmland om de har tankat. Annars måste de hem till Karlstad först innan de åker till norra Värmland. Och de är här ungefär 2 gånger i månaden. Det finns ju, när man tittar i kommentarsfält och sånt där man har pratat om ambulansflyg just kopplat till Västerås flygplats så finns det ju ganska många missuppfattningar. Och de tänkte jag att vi kunde ta koll på lite grann nu. Varför behövs ambulansflyg? Eller varför behövs flyget ibland och varför kan man inte alltid använda helikopter eller vanliga ambulanser? Det har i princip med distansen och räckvidden att göra. En ambulans är en bil, den kör som en bil. Och den är ju klart snabbast på kortare sträckor. Det kommer alltid behövas en ambulans för att transportera patienten från flygplatsen till sjukhuset eller åt andra hållet. Och den sträckan är ju mycket kortare till Hässlö från Västerås sjukhus än till Arlanda. Sen helikopter är ett mellanting som klarar mellandistanser. Och ambulansflyg är för längre sträcka. Det helikoptern har räckvidd på ungefär 2 timmar så de kommer knappt till Göteborg. Och flygplanet åker till Göteborg på mindre än en timme. Just det. Och vi var ju inne på just det här med organtransporter och så. Varför är det viktigt med flyget där? För att det kortar ner transporttiden eftersom organen trivs inte när de blir utplockade ur en donator. Då ligger ju organet i en kylväska konserverat. Och där finns det någonting som heter iskemitid och det är den tiden där organen inte har koppling till en kropp. Där har ju organen ingen försörjning av syrgas eller näre eller någonting. Och just hjärtan och lungor som transporteras i Sverige i Lund och till vissa delar i Göteborg har de organen som har kortast iskemitid. Det vill säga de organen måste in i en kropp igen inom 4 timmar.
Och om man nu lägger ner Hässlö, då tillkommer ju en bilresa till Arlanda eller Bromma eller Örebro på knappt en timme. Så den tiden kommer att förlängas och det organet kommer att ligga i kroppen knappt en timme längre, vilket kommer att försämra organet något för den som får emot det. Kan du svara på någonting om man tittar på just de här alltså sjuktransporterna då? Vad det kan vara för typ av fall? Du menar med flygambulans? Mm. Det mesta är vanliga patienttransporter som en vanlig ambulans som blir sjuk antingen i Västmanland och ska hem till det sjukhuset, den staden där man kommer ifrån, eller västmanlänningar som är på resa som blir sjuka. Till exempel om man bryter ben eller skadar sig i skidbacken i Åre, då blir man ju primärbehandlad i Åre, men sen ska man hem. Och det kanske man inte gör med tåg eller bil, och då behöver man en ambulans och då väljer man ju flyget eftersom det är i princip omöjligt att skjutsa ner någon inom bil. Och för den delen är sträckan för Östersund för långt med helikoptern. Och dessutom ofantligt dyrt. Så där blir det ett vanligt flygplan. Och någonstans 85-90% av alla flygambulanstransporter är vanliga transporter. Folk som är på resa blir sjuk någonstans. Och ska hem. Då antingen till Västmanland eller från Västmanland. Och ovanpå det kommer alla patienter som behöver specialvård någonstans. Som inte sker i Västmanland. Och då är det till exempel hjärt- och lungtransplantationer som sker i Malmö och i Göteborg, eller i Lund och Göteborg. Och de behöver ju efter transplantationen transporteras hem. Och det är inte rimligt att sätta nytransplanterat i en ambulans och skjutsa upp den från Skåne heller. Nej, och det kanske inte är effektivt utnyttjande av själva ambulansen. Nej, det är det ju inte heller, för att ambulanstransporten kommer att ta 6-7 timmar, som ska bilen ner igen, och flygplanet gör ju det på en timme. Mm. Sen är flygtransporterna i sig mer skonsamma eftersom flygplanet rör sig ganska jämnt. En ambulans behöver ju bromsa för rondella, den behöver accelerera, den behöver köra om, den behöver tvärnita folk som kör framför ambulansen. Så det är ganska ryckigt i en ambulans. Ett flygplan har i princip en acceleration och sen har en bromsning och sen går det mer eller mindre rakt fram. Jag ska bara meddela att vi har vår första kommentar sedan en några minuter sedan. Och det är Magnus Nystedt som hejar på oss lite grann. Han säger att det här är en mer komplicerad fråga än många verkar förstå eller mena. Och det är bra att vi lyfter just det här. Ja, tack då. Det har ju syns ganska tydligt i kommentarerna i tidningen att man inte riktigt förstår hur komplex frågan egentligen är. Men hur går det praktiskt till då? När man använder ambulansflyg och så? Om man transporterar en patient, då beställer avsändande sjukhus en ambulanstransport. Och här går det via SOS Alarm. Och sen har Svensk Flygambulans en koordineringscentral i Skellefteå. Och där lägger man upp en rutt och försöker samordna det så effektivt som möjligt. Att flygplanen inte flyger tomt. Eftersom det kostar pengar och kostar miljö och kostar tid. Och sen transportera en vanlig vägambulans patienten till flygplatsen. Och där lastar man in i flygmaskin och sen flyger man till destination och där kommer ju nästa ambulans att ta över patienten. Är det så att det är specialtransporter, alltså kuvöstransporter för nyfödda och småbarn, eller intensivvårdstransporter, blir det lite mer komplicerat, för där kommer ett transportteam med flygplaner med all sin utrustning. Då måste ambulansen hämta på flygplatsen, åka till avsändande sjukhus, där lastar man in patienten i specialutrustningen med respirator och kuvös och alla sprutpumpar. Sen åker man till flygplatsen. Så då åker ambulansen i princip två vända till flygplatsen. Likaså på destinationen får ambulansen komma och hämta patienten, lämna av på sjukhus och sen skjutsa tillbaka teamet. Det finns ju många kloka idéer, eller mindre kloka kan man väl säga. Ja. Det finns många som tycker att varför kan inte Johannesbergs flygfält användas? Och ja, det kan vi väl förklara nu. Det kan vi förklara ganska enkelt. Johannesbergs flygfält är ju, just som det heter, ett flygfält och ingen flygplats. Och skillnaden är att Johannesberg är en 800 meters asfaltbana, vilket är för kort för jetambulansflyg. Det går med nöt och näppe för turbopropparna, som de små maskinerna, men det går inte för jetmaskiner. Och sen är Johannesberg ett rent VFR-fält, som det kallas, alltså visuella flygregler. Det betyder att piloten tittar ut och ser vart man åker som och går i fjällen med karta och kompass. Och sen åker man dit och landar visuellt, och det går ju bara när det är bra väder.
Men på Västerås flygplats. På Västerås flygplats har man instrument, som i princip vilken stor flygplats som helst, har man instrument i en flygningshjälpmedel. Och där kan man landa med minima på 800 meter sikt och 600 fot, 200 fot, alltså 60 meter molnbas. Det betyder alltså att man ser landningsbanan 20 minuter innan man sätter, 20 sekunder innan man sätter ljuden i backen. Och det finns i princip inga dagar som har sämre väder än så. Det är ytterst få ambulansflyg som blir inställda. Sen är det Ja. formellt så att ambulansflyget underligger ju ett europeiskt regelverk som alla flygbolag. Så ambulansflyget ska ju följa samma regler som SAS eller Norwegian eller all linjetrafik. Och de får inte flyga visuellt. De ska flyga med två piloter och de ska flyga på instrumentregler av säkerhetsskäl, eftersom patienten är ju kund och passagerare och ska ha samma rätt som man åker med SAS. Är det inte också så att ambulansflygen eller ja, att alla flygplan i Västerås eller på Västerås flygplats möts upp utav något slags crew som tankar och kan Ja, du berätta mer om det? det ingår i konceptet ambulansflyg. Det finns ju alltid räddningsstyrkor. Eftersom ambulansflyget åligger samma regelverk som linjeflyget måste det finnas räddningstjänst på plats, måste det finnas markpersonal, måste det finnas snöröjning, måste det finnas flygtrafikledning. Det är ju i Johannesberg, där flyger ju som sagt alla visuellt. Och då tittar man ut och då ser man varandra, då undviker man varandra. Och det är vedertagen praxis för visuell och privat flygning. Ambulansflyget flyger enligt instrumentflygreglerna där man blir separerad från alla linjeflyg och all annan flyg så att det inte händer någonting i luften. Och sen har man som sagt hjälpmedel att ta sig ner i riktigt dåligt väder. Jag har fått ett par frågor på det här och den ena har vi varit inne och berört lite grann, men jag läser upp den i alla fall. Det är Thomas Salzman som frågar vilken bemanning som behövs för att hantera en patient på ambulansflyg, och det var du inne på lite grann. Precis, det är på flygplanet. Grundbemanningen är ju alltid två piloter. Det är också ett regelverk. Det ska kommersiell passagerartrafik som det räknas som ska flygas med två piloter. Och sen behövs det i vanliga fall för vanliga transporter en sjuksköterska som är specialutbildad. Och för alla specialtransporter kommer det med åtminstone en intensivvårdsläkare, en barnläkare och en barnsjuksköterska efter behov. Alltså det är minst tre personer. Fyra i barntransportfall, till och med fem. Plus trafikflygledningen, plus markpersonalen då med ministyrka för räddningstjänst. Vi har Magnus Nystedts också som har ställt frågan som egentligen skulle kunna sammanfatta hela vår livesändning här idag. Eller, frågan är i alla fall, skulle alltså en nedläggning av flygplatsen innebära risk för liv i Västerås? I teorin, ja, det är ganska svårt att säga, men det finns lite studier som är gjorda över patienttransport. Det är grundtemat som återkommer att det tillstöter komplikationer, alltså alla former av komplikationer under patienttransporter i 70-90% av alla transporter. Hårdrar man det lite mer finns det en väldigt välgjord kanadensisk studie från 2009 där man har tagit alla 19 000 patienttransporter som är gjorda i Kanada under några år av specialtransportteam. Och de har allvarliga komplikationer i 5% av fallen på ungefär. Eller räknat om, då har de en allvarlig komplikation på 12 och en halv transporttimmar. Så har väl i princip ingen dött i Kanada, men allvarliga komplikationer har lett till patientskada, har lett till förlängd vårdtid. Och om man nu räknar om att vi lägger ner Västerås, då måste ju de där 100 transporterna som går i snitt via Arlanda, och det kommer ju förlänga transporttiden för patienten om en resa till Arlanda. Och det är med in- och utlastning som är ganska krångligt på Arlanda med inpassering, minst en timmes förlängd tid. Så det kommer förlänga transporttiden för patienten i Västmanland med dagens patient mängd om 100 timmar, och räknar man 100 timmar genom 12, då kommer vi ha någonstans mellan 6 och 8 allvarliga patientkomplikationer bara genom att förlänga tiden. Är det inte också så att alltså, på Arlanda är det ganska trångt? Det är ganska trångt. Det är två olika typer av verksamheter. Om man tittar på stora sjukvårdsinrättningar, då delar man i princip alltid planerad verksamhet. Alltså till exempel, du ska byta din höftled. Det kan man ju planera nästa tisdag för att du har problem länge, och då planerar vi operationen. Och sen har man akutverksamhet. Och det lägger man i princip alltid på
två olika verksamheter, eftersom akutverksamheten behöver mer plats, mer space, och ambulansflygen är ju i princip alltid akut. Så de ska in i den tajta tidtabellen på Arlanda. Så de ska flikas in mellan alla linjeflyg. Sen finns det någonting som heter HOSP-transport där man anmäler till flygledningen. Vi har en patient, då kommer man ha företräde. Men det är fortfarande så att det finns massa stora flygplan kors och tvärs runt Arlanda som är inlagt i ett schema och ska komma enligt så kallade slottider. Och där måste ambulansen flygas in och det är ganska svårt att flytta trafikflygplan. Både på backen och på marken och i luften. Så det... Och visst är det så att ambulansflyget har väl funderat på att flytta sin verksamhet? Ja, ambulansflyget har i många år varit missnöjt med Arlanda eftersom det är långa sträckor på banan innan man ens kommer iväg från parkeringen till startsträckan tills man kommer till parkeringen från landningen. Det är mycket flygplan som är i vägen och det är ganska krångligt med security in och ut. Även om man har underlättat det nu i samband med ett privat flygcenter. Men det är fortfarande krångligt och tar tid och då har man funderat om man ska ombasera sina ambulansflygplan till Västerås, ha basen stående i Västerås istället för Arlanda. Detta föll på för det ena att Västerås inte kunde erbjuda öppettider 24 timmar om dygnet, vilket vi behöver för ambulansen. Och för det andra att kommunen i princip aldrig kunnat göra klart att flygplatsen kommer att finnas kvar. Ja, och det är ju högst oklar. Ja, precis. Just nu. Med facit i hand var det ju tyvärr ett rätt beslut. För ambulansflyget kommer att vinna, för att även om det är längre till Stockholm och Uppsala från Västerås till Arlanda kommer det gå fortare eftersom tiden på marken för ambulansflyget går så pass mycket fortare på Västerås än på Arlanda att man kommer att vinna. Och ett ganska talande exempel är att om vi transporterar patienter till Köpenhamn till Rikshospitalet, då landar vi i princip alltid på Roskilde och inte på Stora Kastrup flygplats. Det är 3 mil längre till flygplatsen i Roskilde, men det går 20 minuter fortare eftersom alltid är så mycket smidigare. Och Stockholmspatienterna hämtas i princip alltid på Bromma och flygtid från Västerås till Bromma är ungefär lika långt som från Arlanda. Tiden på marken i Västerås är mycket kortare. Det var kanske inne på det lite grann. Ja, men vilka andra än Region Västmanland använder Västerås flygplats? Bland annat ambulanshelikopterna som Uppsala när man är på uppdrag och hämtar patienter. Och då är det så kallade primärinsats. Och där flyger man till en skadad eller sjuk patient där det inte finns annan ambulans och sjukvårdsinrättning och gör primärbehandling. Och framförallt Karlstad-helikoptern. Där Karlstad har samarbete med Uppsala som universitetssjukhus. Och alla patienter som inte kan behandlas i Karlstad transporteras till Uppsala. Och det görs med helikopter. Och då klarar sig helikoptern från Karlstad eller Torsby, när det finns annat sjukhus, eller Arvika, till Uppsala. Och sen måste helikoptern hem. Och på vägen hem är ju helikoptern egentligen redo för nya insatser. Och då som sagt i extremfall till skadade akut sjuka patienter mitt i obygden. Men eftersom helikoptern har begränsat använt bränsle, då kommer helikoptern inte kunna flyga Karlstad, Uppsala och sen direkt till nästa jobb. Då kommer behöva helikoptern tanka på vägen. Och där ligger Västerås bäst till, där man tankar inom 5 minuter. Och där förkortar man i så fall insatstiden till norra Värmland om åtminstone 15 minuter. Och där kom ju argumentet tankning på Arlanda, men det är i praktiken inte aktuellt, för där vi återigen där att en extra helikopter ska in i all linjetrafik på Arlanda för några liter bränsle. Det blir i princip snabbare för dem att flyga hem till Karlstad och tanka om de inte har Västerås tillgängligt. Och det gör de 2 gånger i månaden på ungefär. Vi har fått en fråga ifrån Karina Lindblom som säger så här. Risk för liv gäller väl även med skogsbränder. Hur hade det gått då 2014 när skogarna eldhärjade som inte flygplatsen fanns? Kan du säga något om det? Nu är du inom sjukvård, men det vet du väl då. Det kan jag faktiskt. Jag vet att Saab och MSB har köpt 3 brandsläckningsflygplan. Lite mindre maskiner än de som var här, men 3 släckningsflygplan. Och eftersom det är oklart vad som händer med Västerås, då kommer de maskinerna baseras i antingen Skavsta, Nyköping eller i Linköping. Och då måste de flyga hit upp först när det börjar brinna i Bergslagen. Sen är det sjöflygplan som kan tanka vatten på sjöar. Men de behöver ju bränsle också. Och är Västerås stängt, ja, men då får vi åka till
i princip Linköping, Skavsta, Norrköping, Örebro och tanka. Och det tar 15-20 minuter extra enkel sträcka. Så det kommer ju gå åtminstone 45 minuter längre för att tanka de där släckmaskinerna när tanken är tom, jämfört med att kunna landa här, skicka i lite bränsle och flyga igen. Och det, då har man ju en brand som kan brinna 45 minuter utan släckning. Mm. Jag kan ju bara... alla västmanlänningar borde liksom vilja ha brandflyg i närheten, för det alltså, är ju faktiskt så. Vi hade ju den här stora branden, men, och det hänger ju ihop med att i Västmanlands alltså skogar, vi har en särskild slags bergart som gör att det är särskilt antändningsbart. Ja. Det vet alla som jobbar i skogen. Sen är det väl så, om man flyger mycket i regionen och tittar tydligt, då är det uppenbart att skog i Sverige finns i Småland och sen finns det från Mälardalen och norrut. Så ett brandflyg i Linköping har inte så mycket jobb. Så de kommer alltid behöva ta sig till skogarna. Vi har en till fråga från Lars Kalsäbi. Hur har utvecklingen varit då det gäller ambulansflyg? Hur tror du att utvecklingen av ambulansflyg kommer utvecklas i framtiden? Mer eller mindre, och i så fall varför? Jag tror att det kommer bli mer, för det ena kommer vi specialisera sjukvården med. Nu ligger Västerås ganska bra till eftersom vi har universitetssjukhus både i Örebro, i Uppsala och i Stockholm, och dit tar man i princip för det mesta med bil eller akut med helikopter. Men om inte corona sätter stopp på all resande globaliseringen, då har man ju senaste årtionden sett en trend till mer resande, till mer äldre och sjuka människor som reser, och är man äldre och sjuk eller är man ung och frisk, då har man en viss risk att bli sjuk, och det är även på resa. Och sjuka patienter ska åka hem. Mm. Så ju mer vi reser, desto mer kommer vi behöva sjuka patienter, plus att vi kommer att specialisera vården, och då kommer vi behöva transporteras till det stället som gör just det som kan göras på det stället. Och där kommer vi behöva transporteras mer. Jag ska säga till er som tittar att om ni har några fler frågor till Kolja, så är det läge att ställa dem nu, för vi kommer snart att runda av den här livesändningen. Jag har en fråga till, och det är du som ändå har varit runt på en hel del flygplatser och sånt där. Skulle du kunna berätta någonting om hur Västerås flygplats förhåller sig till andra regionala flygplatser? I avseende hur det fungerar eller hur... Ja, men jag tänker på storlek och på utrustning och så. Alltså man kan väl börja med att Västerås flygplats är i nuläge med all verksamhet som för sig går den fjärde största flygplatsen i Sverige. Vad det gäller antalet flygrörelser. Med all skolflyg, med brandbevakningsflyg, med helikopterverksamhet, med privatflyg, med ambulansflyg. Utrustningen är i skick som i princip alla regionala flygplatser och fungerar väldigt väl. Tornet har haft lite bemanningsproblem eftersom det var oklart om flygplatsen skulle vara klar eller inte. Och under de förutsättningarna som flygplatsbolaget har haft med oklara direktiv från kommunen, tycker jag att flygplatsen fungerar väldigt väl, och flygplatsbolaget har gjort ett väldigt bra jobb och få ordning på flygplatsen. Och det är garanterat den svåraste flygplatsen i Sverige att flyga in och ut, eftersom det är så pass mycket olika verksamheter som måste samsas, jämfört med Arlanda eller Bromma där det i princip bara är linjeflyg, där alla flyg kommer enligt tidtabell på rad. Sen har man i Västerås nog mer diskuterad nedläggning än i många andra ställen. Så åker man upp till Norrland, då är det ingen diskussion om att flygplatsen ska finnas kvar, för att den behövs för infrastruktur. Mm. Och Västervik till exempel har ju haft en flygplats som man har nedlagt för rätt många år sedan, som man nu försöker bygga upp igen. Och Västervik gör allt för bland annat förlänga banan för att få ner ambulansflyg och försöka öppna upp den där flygplatsen på ett smidigt sätt, för att man vet man behöver den som infrastruktur. Med ett litet medskick här nu till Västerås politiker. Ja, finns det någonting mer som du vill berätta medan vi har ordet här? Ja, jag träffade en av helikopterna från sjöräddningen igår, och de var ju också bekymrade över att flygplatsen läggs ner, för de har samma problem som ambulansflyget. De har ju inte bara sjöräddning, de har ju Mälaren, de kör flygräddning, då för andra räddningsuppdrag med sina helikopter. Den helikoptern tar i
står det i Norrtälje, och de flyger en del i Mälaren och i Mellansverige. Och de behöver för det ena träningsflygplatser, och det går inte på Arlanda så de inte funkar in, och för det andra behöver de ju tanka. Så ska de leta rätt på båtar i sjön på Mälaren, då har de visst mängd bränsle, och är bränsle slut då måste de tanka. Just nu kan de åka ner till Eskilstuna eller till Västerås, då är det tankat på 5 minuter. Läggs flygplatserna ner, då är de i värsta fall tvungna att åka hem till Norrtälje för att tanka, för att sen fortsätta leta efter den båten som har gått på grund eller ligga i skönhet någonstans i Mälaren. Så de var ju väldigt bekymrade över att flygplatserna läggs ner. Ja, det förstår jag. Finns det andra, hur är det med polisen? Ja, polisen har ju samma. De kommer ju också gärna att träna inflygningar och som behöver tanka. Och polishelikopter står ju, som jag förstår, i nuläget på Arlanda. Och det är ju samma där. De måste in och ut där. Mm. Och har de ett uppdrag någonstans i Västmanland, då är det enklare att tanka här. Såklart. Eller att åka bort. Det. Under gårdagens livesändning så hade vi med oss en riksdagsledamot, och han är också ledamot i försvarsutskottet, och han rabblade upp en mängd olika aktörer som ju faktiskt nyttjar de regionala flygplatserna, och det är allt från lantmäteri och ja, allt vad det var för någonting. Så det är värt att ta med när man fattar beslut. Lantmäteriet är ju också en känga mot Västerås, för lantmäteriet var ju på Gävle, och när de blev nedlagda då var de egentligen intresserade att flytta ner till Västerås, men samma där som flygambulansen, eftersom det inte kom ett klart besked att flygplatsen ska vara på kvanttid, då valde man att flytta till Borlänge istället. Mm. Så. Mm. Då ska vi se, nu fick jag en liten kommentar till här, tror jag. Om kommunen istället för att lägga ner flygplatsen satsade på den, tror du att den skulle få mer trafik för privatpersoner, företag och så vidare? Det beror på hur man ser det, men kommer jag aldrig kunna konkurrera mot Arlanda med linjetrafiken. Däremot kommer flygplatsen för det ena kunna vara ett alternativ för Arlanda. Det har ju också belysts på olika håll. För att varje linjeflyg behöver alltid en alternativ flygplats. Ifall att det inte skulle vara möjligt att landa måste man alltid ta den till flygplats med respektive väderkrav. Alltså om vi inte kommer ner på Arlanda, då har vi en annan flygplats. Och det måste man räkna in i bränsleplanering, och den bränslet för den där extra resan som i princip aldrig används, den måste lagligt föras med. Och det går ju bränsle åt att transportera bränsle. Så Västerås är den flygplats som ligger klart närmast till Arlanda. Så skulle man kunna ha Arlanda öppet dygnet runt, då skulle man kunna använda Västerås som alternativ till Arlanda. Och då slapp man rätt mycket flygbränsle som man bränner upp i onödan bara för att transportera mer reservbränsle som behövs för längre sträcka. Du menar om man har Västerås öppet? Västerås öppet, precis. Västerås öppet till som alternativ till Arlanda. För annars är ju alternativet Skavsta eller Finland. Men det verkar ändå som att det finns ju potential till att ha andra verksamheter än kanske just kommersiella flyg. Men jag tänkte nu på ambulans. Ja, man har ju ambulansen är nog fortfarande intresserad egentligen att flytta från Arlanda om de inte har investerat för mycket nu på Arlanda. Brandflyget finns ju fortfarande i frivilliga flygkåren som kör brandbevakning, och det är ju små flygplan. Det är tankning för ambulans, räddningshelikopter, polishelikopter. Inte att glömma har vi Skandinaviens största flygskola på Västerås som utbildar nästan hälften av svenska pilotkåren. Ja, de var vi och hälsade på i måndagens livesändning och gjorde ett litet studiebesök där. Och de spår ju verkligen en spännande utveckling för flyget, och särskilt då kopplat till alltså omställningen av flyget. De har ju beställt 60 elflygplan, så det var ju verkligen spännande. Precis, vi har fått en Norge till exempel, på tal om elflygplan, satsar ju på regional transport, visserligen av norsk geografisk skäl. Men där satsar man på många flygplatser och försöker utveckla mindre elflygplan för att öva inrikestrafiket på det viset. Mm. Vi har fått en kommentar till från Anders Hellström. Och du förstår säkert mer av den än vad jag kanske gör. Mm. Det står isbildning och helikoptrar. Ja, precis. Isbildning uppstår ju alltid när man flyger minusgrader, för det finns vatten i moln och det fryser på flygplan, och det är nog med det farligaste som finns, för då förändras ving eller rotorbladsprofilen, då flyger inte flygplanen mer.
Det finns i princip inga helikoptrar med avisning i Sverige. Garanterat ingen ambulanshelikopter. Och sjöräddningen har avisning. Men eftersom helikoptertransporterna, det har vi inte varit inne så mycket, i princip alltid är primär eller primärsekundärtransporter där man åker till akuta patienter. Och helikopterna flyger enligt visuella flygregler. Då flyger inte helikopter i för dåligt väder. De flyger och tittar ut och ser vart de åker. Och flygplan flyger i alla väder med inflygningshjälpmedel. Och ambulansflyg har såklart avisningsutrustning. Jag får tacka dig så jättemycket för att du ville vara med i vår livesändning. Och det gör faktiskt även våra följare här i kommentarsfältet. De har tackat väldigt mycket för bra info, bra utfrågning och bra fördjupning om flygplatsen och sådär. Så stort tack för att du ville vara med. Tack själv. Och stort tack till alla er som har varit med och lyssnat. Det vore naturligtvis jättebra att dela den här filmen i efterhand om det finns andra som ni tycker borde få mer kunskap om Västerås flygplats och särskilt då ur perspektivet med ambulansflyg. Så tack ska ni ha allihopa. Vi ses kanske i nästa vecka.